Då så, varmt välkomna till Adminfika maj 2023. Vi är precis hemkomna från en fantastisk vistelse på SET med alla captains i GG Sweden. Vi passade på att utöka med två till som vi har välkomnat in. Jagoda Wernersson från Sollentuna och Peter Rosenqvist från Malmö stad. Så passar vi på att göra lite reklam för dem här också. Men för skolvärlden, Kim, så har det kommit någonting som du snappade upp här som innebär ganska mycket grejer om man inte hanterar nu. Äntligen då så kommer det att börja och bli lite hårdare för framför allt då från Googles sida för elever som vi har markerat är under 18 i våra OU när det gäller access till tredjepartsappar. Ja, standardinställningen hittills har varit att alla användare kan lägga till vilka tillägg de vill och vilka add-ons de vill eller logga in på vilka sidor som helst med logga in med Google-knappen. Och jag och andra har sagt att det är kanske inte så himla bra. Man borde styra upp det lite grann så att man vet och vilka tjänster som folk använder. Och då har Google den här gången på eget bevåg sagt att i sommar, den 31 juli, kommer de att tvinga en ändring i upplevelsen av det som kallas API-kontroll eller API-access control på engelska, som gör att användare som finns i OU som är taggade som under 18, vilket är en grej som kom för några år sedan. Åldersbaserade begränsningar, age-based restrictions. De kommer att uppleva det som att man har blockerat alla tredjepartstjänster. Så att de kan då inte logga in i tjänster som inte är i Googles eller använda till exempel kopplat till Traveplan, Feely Drive om man är inne i någon form av tjänst. Och det ska vi titta lite grann på idag. Jag har i många, eller alla forum där jag finns, kablat ut en liten notis om detta där jag har länkat till den supportartikel som hittats av en slump. Så detta har inte ens publicerats offentligt av Google ännu. Men jag har av Googles hört att det här ska komma. Så de kommer att lägga ut det på sin blogg eller skicka som mail till admin. Ska Men jag lägga till den eftersom i streamen, Kim? Ja, jag tänkte vi lägger ut den artikeln som jag har länkat ut. Och då tryckte vi på knappen samtidigt. Då försvann den. Så då fanns den så här och den heter då att man behöver bekräfta de inställningar som man har. Den jag länkar till här är på engelska. Men det går ju att byta språk längst ner på sidan så att man kan få den i alla fall automatiskt översatt till svenska om den finns. Och den här berättar de förutsättningar som jag nyss nämnde att om man har appar som inte är konfigurerade och man har användare som är taggade som under 18 så kommer de att sluta fungera. Och vi kan tänka oss hur spännande det blir inför läsårsstart i augusti när detta har dragit igång. Så det är min rekommendation i alla fall att den som är admin redan idag påbörjar det förarbete som krävs för att göra tjänster som elever framför allt. Men i min åsikt alla användare behöver ha tillgång till nästa läsår. Och då Det tänker finns jag ju en liksom. bra tråd, Kim, inne i vårt Ja, Spaces, visst. GEG Sweden också, där du la ut den här informationen, där man Ja. själv också kan fortsätta in i den tråden och skriva och ställa frågor. Även om ni kanske tror att någon har ställt frågan innan, så ställ den igen då. Vi förstår att Definitivt. Det är många bra frågor i den tråden som man kan titta på och återkomma till och diskutera igen. Försöka hålla sig i den tråden brukar vi säga ju för att man inte ska bli förvirrad och sprida konversationen över olika trådar. Men vi tänker titta på var den inställningen finns, hur den ser ut idag och hur man kan då förbereda sin domän för att inte
detta ska slå så hårt i augusti. Och inställningen hittar man då, här finns länkar till i den här artikeln, men inställningen hittar man under säkerhet, åtkomstkontroll och API-kontroller heter det på svenska då. Jag har mitt system på engelska, så då heter det API-controls. Man kan också alltid söka efter inställningar här uppe och ta sig till dem via sökfunktionen. Det är faktiskt ett gott tips. Vi skulle kunna haft det som lite grädde att använda sökfunktionen här ofta när man är inne i admin och tar sig mellan platser. Jag kör själv med en massa bokmärken. Det går ännu snabbare. Men att söka sig fram till inställningar är otroligt praktiskt. Så det är den här rackaren i mitten som handlar om icke-konfigurerade tredjepartsappar. Idag har de flesta av er garanterat inget kryss i den här rutan. För krysset i rutan skulle ju betyda att man ska sluta tillåta användare att komma åt Googles API-er med hjälp av tredjepartsappar. Och tredjepart är en fras som betyder tjänster som inte är Googles och tjänster som inte är dina egna. Det är sånt som du själv har skapat och som är byggt i Google-världen. Skulle man kryssa i denna här så skulle det betyda omedelbart att alla sådana tjänster som inte sedan tidigare är godkända slutar prata med Googles API och de facto slutar fungera. Alldeles intill det finns två andra viktiga inställningar. Den ena är naturligtvis ett val att man kan lita på sina egna appar. Det är som jag bygger en webbapp eller något annat som finns på mitt konto i systemet, så kan jag tillåta det direkt. Annars så måste de också godkännas igen och igen. Och strax ovanför finns det en möjlighet att lägga in ett enkelt meddelande så att den person som försöker använda en tjänst som inte är godkänd får veta att den inte är godkänd och kanske ge tips för hur den personen, vem de ska kontakta för att kunna få den godkänd. Här har jag sagt att kontakta admin så de kan besluta huruvida det ska tillåtas. Här kanske man har en referens till kontakta dataskyddsgruppen eller någon annan form av kontaktinformation eller direkt en länk till ett formulär med någon kort adress och information. Så det här är de platserna som är grundinställningarna för API-kontroll. Ja, det är nu det börjar bli krångligt, Kim, för att om jag har förstått det hela rätt här nu då, så kommer ju den här rutan, den kommer ju inte att bockas i av Google default för alla i hela domänen den 1 augusti eller sista juli. Nej, istället så kommer vi att få mer än ett val här. Men den kommer ändå inte att vara ikryssad. Så det kommer vara att inte kryssa någonting alls. Eller att välja mellan blockera allting. Eller blockera allting utom logga in med Google-knappen. För de som kommer att vara. Men upplevelsen för de som är under 18 kommer att vara som om man hade kryssat i blockera allting. Och då menar vi allting. Det är inte bara det som kanske finns i den listan som du ska visa sen, utan det är appar, tillägg från webstore, det är marketplace-appar som form notifications och allt annat som folk använder när man loggar in. Ja, så länge vi inte har tillåtit den på något vis. Och då är det så att det görs en skillnad mellan just det som finns i marketplace, som är tillägg för Google Drive-tjänster som kalkyl och dokument. De som är godkända i Marketplace, de kommer att synas i vår lista. Och det som syns i vår lista är tillåtet om det är taggat som Trusted. Och det kommer vi se snart. Tillåter man ett Chrome-tillägg under Apps and Extensions i Chrome-hanteringen så kommer det inte automatiskt att bli Trusted. Och därför så kommer det inte synas i vår lista. Så enkelt kan man säga, det som inte syns som Trusted i vår lista, det kommer inte att fungera. Så hoppar vi tillbaka till API-controls, så ser vi då att vi har ett område som gäller
Google Services. För man kan gå in här och individuellt för varje tjänst välja att begränsa dem på ett sätt. Och då blir det att vissa saker kommer att fungera medan andra saker inte kommer att fungera. Jag går istället över till den som heter hantera tredjeparts access. Och då kan man se att här kommer att vara två typer av appar. Det är en lista för hur många appar som är konfigurerade. Det är den här. Det är svårt att markera. Man kan inte markera här inne. Kör viewlist, det är där man kom till först. Och sen finns det en lista för tjänster och appar som folk har använt men som inte är konfigurerade. Om vi hoppar över på den först. Det är det som ni kommer att se. Då alltså ni som ännu inte har konfigurerat någonting. Ni kommer att ha 0 configured apps. Och så kommer ni kanske att ha 10, 20, 100, 1000, 2000 icke-konfigurerade appar här. Och man ska helt enkelt ta det lite lugnt och gå igenom dem om man tittar här inne. Här kan man luras lite, Kim, av den gröna verified. Ja, ja, ja. Det är ju liksom Googles sätt att säga att ja, den här tjänsten litar vi extra mycket på när vi verifierade våra system. Men man ska ju titta på om det är configured eller not configured. Det är, det är kolumnen här borta som är det som är viktigt. Det är detta som får en avgörande effekt i din domän. Huruvida den är konfigurerad eller inte konfigurerad. Och nu kan den också vara konfigurerad, blockerad, aktivt blockerad. Det står inte i denna listan. Liksom. Men vi passar på att se att vi har Cropsheet listat här. Och att den är trusted genom Google Workspace Marketplace. Så här är ett tillägg i Google Kalkyl som jag har godkänt i Marketplace-hanteringen. Och då blir den automatiskt trusted i min lista. Om jag klickar på Change Access så skulle jag kunna begränsa vem den ska vara trusted för. Men jag kan inte sätta den som inte trusted. Utan då måste jag ta bort den ifrån Marketplace-listan på godkända. Här har jag till exempel en tjänst som är not configured. Och när jag ser den i min lista så betyder det någon användare i min domän har använt den här tjänsten. Ni kommer att se TikTok, Spotify, PlayStation Store och allt möjligt som folk har valt att använda sina skol- och jobbkonton till. Och då kommer ni också se hur många är det som har använt den. Förhoppningsvis kommer ni se väldigt höga siffror för er lärplattform och för de digitala läromedel som ni har högst upp. Och då kommer ni ju förstå att det här är ju typiskt en sån tjänst som jag ska godkänna. Och då kan man i sin lista välja att byta tillgång. Och då får man också välja vem ska det här gälla. I mitt tycke tycker jag att de tjänster som ska vara godkända i organisationen ska normalt vara godkända för alla. Det vill säga att man låter den här inställningen vara kvar på everyone. Då behöver man inte ta hänsyn till det sen. Utan troligtvis är det ju både elever och personal som ska få lov att använda den här tjänsten. Men nu skulle man kunna välja om det har någon tjänst man har som endast personal ska få lov att använda, då kan man välja ett OU där bara personal finns och gå vidare på det då. Då kommer inte elever som ligger i students att kunna använda tjänsten. Jag upplevde lite strul igår, Kim, när jag satt med våran lista i våran kommun med 441 eller 420 egentligen listan. Och när man då hade gjort en ändring, alltså select org units, så valt roten plus de andra och sen ville göra om den resan för att plocka bort roten och bara ha underliggande, så fick jag inte till det och fästa, utan roten var fortfarande kvar ändå. Jag kom inte riktigt runt det där, men jag tyckte det var lite omständigt.
Ja, det var jag som stängde min mick för att jag hade folk här i mitt rum som spolar vatten. Så jag kommer sätta everyone nu då som ett test. Och sen så provar vi och ser om vi kan ändra det till bara admins efteråt. Ja. Så då låter jag den vara kvar på everyone och kör next. Och så då, poängen är att det här måste vara trusted. För att det här ska fungera efter den här ändringen då den 31 juli. Det är bara den övre som kommer att fungera. Limited har en annan funktion. Vi går inte in på den nu för det är inte relevant för den ändringen som är. Och blocked betyder givetvis blocked. Men eftersom blocked är standardinställningen efter den 31 juli så är det inte heller något vi ska välja här. Utan vi kommer att välja trusted. Och nästa igen så får vi bara en översikt innan vi ska gå vidare. Där vi kan bekräfta att vi har det högsta OUT-valet här. Men det är ju också en intressant grej. Jag har valt att döpa mitt OUT till everyone. Därför att det är väldigt tydligt när man använder det här sen då. Och vem kommer det här ändringen påverka? Jo, allihopa. De flesta av er har er domänadress. Skriven som namn på roten som ju normalt är bara ett smedstreck. Men det är helt okej att döpa om det vad man vill. I vissa domäner har jag valt att skriva everyone på engelska. Och andra alla eller ord som hela domänen. Vad som helst, bara för att vara tydlig. Vem kommer den här att påverka? Jag klickar på change access. Jag får då igen. Det här är ju ofta när man aktiverar tjänster inne i additional services, men även faktiskt i Workspace Core så berättar de, hej, den här ändringen du gör nu kommer att få påverkan på dina användare och därför måste du bekräfta att du följer avtalen som finns och de lagar som finns. Så jag confirmar det där. Och då ändras rad nummer 2 här till configured. Och om jag nu vill gå in och köra en change access på den då, Anders, så ser vi kan ändra på den. Skulle jag, är det så att man kan inte välja everyone och allting annat, utan jag måste ju då klicka bort everyone och välja include någonting annat då. Och vad har mina, jag har väl de här i en hörna någonstans. Anna har de här, no sync admins, säger jag här. Så, jag ska inte ha den i-kryssad, för då kan jag inte välja någonting annat, utan den måste ju vara inte i-kryssad. Så då kan jag välja lite random som jag vill. Jag provar igen. Bara för att få in den. No sync. Admins only. Select. Everyone no sync admins. Det är sökvägen dit. Trusted. Så ska vi se vad vi får på den här. Change access. Yes. Confirm. Den finns bara med en gång. Jag checkar igen. Nu säger den everyone. Och då tror jag det är för att vi ska ju nu göra en ändring. Den här läser aldrig av hur den är inställd. Utan den förbereder bara för en ändring. Det kan vara ett steg tillbaka. Så ser vi om man i listan kan se vilka organizational units som... Jag hoppar in och öppnar. Jag går in här och öppnar det hela inställningen då. Då har vi alla våra API som är jättemånga. Och vi ska se status, API-info, access to Google data. Yes. Här uppe kan man se hur den ska vara kopplad. Och då borde jag kunna få se här. Där är den trusted. Där är den trusted. Den har inte ändrat ifrån roten. Nej. Så då kan det vara en sån bugg att hålla rätt på och göra rätt från början. Så får vi se om vi får felanmäla något. Ja, så det här känns ju som att det gick inte att välja bort. Utan man gör rätt första gången. Och igen, som jag sa, det mest troliga är att du ska aldrig välja någonting annat än everyone. Ytterst ovanligt som sagt att man behöver godkänna tjänster för vissa användare och inte andra. Utan i skola kanske det kan vara så, som sagt, att man har någon apptjänst som endast kan användas av personal. Och därför godkänner man den bara för personal. Jag har goda exempel, Kim, på när man liksom tar download list där och man får man ner som en Google Sheet och man delar den med relevanta personer ute i verksamheten, så kan man föra dialog med dem. Förstår ni här?
den har liksom, här har vi x antal. Är det rimligt att så här många användare är ute på Tinder exempelvis med sitt skolkonto? Yep. Och det använder jag faktiskt här idag till rektorn via då även LogEvents in i Investigation Tool och visade för en rektor vilka det var, att det var fyra elever utifrån ett elevhälsoperspektiv, och bara frågade så här: vill du veta vilka elever det är som loggar in på den här appen? Så får hon välja, ja, jag vill ha den infon, nej, det är inte viktigt. Nej. Och det ger ju som sagt i vissa lägen, det är exempel specifikt, det finns ju andra, det skulle kunna vara appar för graviditetskontroll eller vad som helst medicinskt. Det kan vara information som man absolut inte vill ha reda på. Och då är det lätt att säga, men då stoppar vi det. Så yes, att vi inte får in den informationen genom att vi tillåter inte att man använder bara på det viset. Ja, vi såg också när vi hoppade in i den här appen att vi fick en väldigt mycket mer information. Framförallt vilka API:er som den pratar med, vilka tjänster och vilka API:er de jobbar med. Just det här GAM är ju här favorit API-verktyget som jag använder för att göra allt möjligt. Så den kan göra nästan allting. Den berättar att den här tjänsten är inte Google Verified. Och det är för att det här är en instans som jag själv har skapat. Och jag har inte bett Google att verifiera den. Vi får också veta något som är intressant. Jag sa det här igen, användarna. Och vi får veta det som är app-ID. Detta app-ID är superviktigt efter man har blockerat. Därför att om man skulle välja att aktivt blockera själv, som är min rekommendation, då kommer man inte att se några appar i listan. Eftersom det är blockerat så kan ju ingen använda någon app utan din tillåtelse. Därför kommer det inte vara något i den listan. Och då måste man veta de här adresserna. Då får man fråga sin tjänst, om man nu till exempel skulle vilja godkända How Do You eller Moat eller någon annan sån. Då behöver man kontakta Moat och fråga, hej, vad har ni för app-ID för er inloggningsfunktion? Och så får de berätta det. Den här adressen kan se lite olika ut. Ibland ser den ut som en webbadress. Och ibland ser den ut som en mailadress, det vill säga det ser ut som en adress med eller utan ett snabel. Så skulle man vilja tillåta en sån här. Hade inte du något exempel? Om jag tar Tinder som exempel. Om vi då skulle vilja godkänna en app. Och vi inte har vår lista här med viewlist är tom. Då gör man det i den första App Access Control med Add App-funktionen. Och då får man välja, är detta en iOS-app? För då kan man söka efter det. Är det en Android-app? Då kan man söka efter det. Eller är det en webbapplikation på något vis? Och då använder man den översta funktionen som heter Auth App Name och Client ID. Här kan man då söka efter appens namn. Och om du smyger fram och letar upp det app-ID som jag skickade till dig, så kanske vi kan gå in på det hållet. Men annars så kan man alltså söka på själva appens namn. Så om jag väljer Tinder här så kommer jag att se att det finns ingen Tinder webb-app. Och det är naturligtvis för att det är ju en Android. Eller på TikTok istället. Med ja, absolut. Den tar vi. Kör vi. Tick. Och utan mellanslag provar jag här. Och då fick vi ett gäng. Ja. Så kan man söka fram. Hade du också ett app-ID som du kunde slänga in i en chatt någonstans så jag kan kopiera och flytta in? Nej. Nej. Ska vi backa ut och så går vi in och så tar vi den här då. Tar en som finns så behöver jag inte leta upp en. Där jag tar det här app-ID och kopierar. Och lägger in. Så på samma sätt då så får jag ju en väldigt exakt adress till en tjänst och kan leta upp den och få veta att det är där. Det är Skiffmail. Då kan jag välja den. Jag måste då välja vilket client ID jag vill använda. Oh, jag kanske kan välja bara för att se någon som har
4. Yes! Oh, bra exempel. Trellson, de har många client ID kopplat till sitt namn. Så istället för att de hade som TikTok många appar, så har Trellson en app, men de har många client ID kopplat till sitt enda appnamn. Och vill man då att de här ska funka allihopa, så måste man givetvis godkänna allihopa då. Är det så att man absolut inte vill använda den här tjänsten på just iOS, ja, då behöver man inte kryssa i den. Vi kommer alltid bara att använda den på Chromebooks till exempel. Ja, men då så. Då är det ju webbapplikationen som gäller. Är det så att man tycker att oj, det här är ju alldeles för många, det kan inte vara okej, då får man kontakta apptillverkaren och säga hej, jag ser att ni har 25 stycken app-IDs. Är det verkligen rimligt? Och då får de säga nej, vi använder bara 3 av dem. De andra 20, de är gamla. Men gammal data. Nej, precis. Och då kan de ha valt att nej, men vi har inte tagit bort dem. Därför vi, det kräver för mycket jobb av oss. Och det skulle kräva en ny verifiering kanske hos Google genom att ta bort. Så det har varit enklare att bara låta den vara kvar. Så det är lite jobb och pill med det här. Och det är inte långt kvar till 31 juli. Nej, med tanke på att alla vill ju ha lite sommarledigt och sådär. Så kan det vara bra att börja redan nu och titta på den här listan. När vi gick igenom det här snacket, jag och Anders, innan så sa vi också att det, man kan ju vara lite tuff mot sig själv. Och faktiskt sätta lite press på att nu måste jag fixa detta. Och till exempel på ett sätt genom att direkt efter eleverna slutar, nu går på sommarlov, kanske gå in och aktivt gå in och aktivera den här, blockera allting. För då kommer det fortfarande finnas personal kvar i verksamheterna som kan ge feedback på, oj, den här tjänsten som ingen kände till att jag använde, den är jättebra och den skulle jag vilja fortsätta använda. Och då kan man ta in det som underlag för, oj, vilka nya tjänster måste vi godkänna som vi ännu inte har godkänt enligt vårt sätt att sköta vårt dataskydd och GDPR-tänk och så. Och om man inte gör det, måste man ändå gå in och göra jobbet i listan, för det kommer ju drabba elever. Ja, det är oundvikligen så måste man göra det här jobbet. För att det är väldigt få organisationer som inte har kopplat till tredjepartstjänster. Och det betyder att, som sagt, även viktiga grejer, jag nämnde där innan, lärplattform och läromedel och lite annat sånt som man använder för login, de måste man godkänna, för annars så kommer de att sluta funka. Det är ju ganska bra service när man ser antal användare på en, så det är väl ett bra fokusområde när man börjar, och de som är flest användare på. Och sen så kommer man upptäcka ologiska saker där man undrar, varför används det här? Då är det ju bra att ha någon man kan bolla med ute på skolorna om det. Så har vi börjat hos oss. Jag har gett liksom ett uppdrag till en person att titta igenom den här listan och så rödmarkera sådana saker inledningsvis som inte ska fortsätta att tillåtas. Ja. Jag börjar i den änden. Ja. Om det är så att man ångrar sig och inte längre vill ha en tjänst kvar som tillåten, då är det så att man kan inte ta bort dem från den här listan, utan man måste aktivt välja att istället sätta dem som limited. Okay? Vi vill inte blockera tjänsten aktivt, utan det ska bara inte vara trusted. Detta under förutsättningar att man har blockerat allt som inställning då. Eller den nu automatiska efter 31 juli. Så att vi ska inte blockera aktivt, men vi sätter den som limited. Och när vi gör det så är det tänkt att de då ska försvinna från listan över konfigurerade appar. Håller jag tummarna för det? En tumme i alla fall. Och så ska vi se vad vi får för effekt på det hela. Och det kan vara så att den kommer fortsätta synas, för de är fortfarande konfigurerade. Ja.
De är fortfarande konfigurerade fast limited. Man kan se fort också. Ah, en grej kvar. Kom ihåg att jag inte kryssat den här. Det där. Jag hade inte kryssat det där bokar alla. Då vill vi se om verkligheten förändras nu. Vi blockerat alla men satt de trälsan där som limited. Limited, ja. Så ett aktivt valt limited. Så de är ju de facto konfigurerade. De är bara konfigurerade som limited. Så där ska vi se. Ska vi ladda om sidan för det kan vara lite cache och sånt som ligger kvar. Nej, ännu inte. De syns fortfarande. Då är det en liten förändring nyligen. Tidigare var det så att appar som var taggade som limited, de syntes inte här i listan. Här kan vi se att den är limited for everyone. Ja? Och jag kan inte välja att det ska vara något annat. Utan det är ju alla, och det är bara limited som finns här. Och så väljer jag blockt så kommer den ju fortfarande vara konfigurerad. Men exakt, det konfigurerar att vara blockerad. Ja, precis. Så det här kommer jag ge som feedback att jag vill ju inte ha. När jag har blockera allt så vill jag ha min gamla upplevelse. Att saker som är satta som limited, de ska inte synas i listan. Eller så vill jag ha en soptunna. Så att jag kan gå in och soptunna bort. Och det kan jag inte. Jag letade efter det innan. Jag vet inte om ni hann se det. Men jag letade efter en soptunna där innan. Det finns ingen idag. Så det här är ju också ett levande system som alla har förstått. De här ändringarna sker ju kontinuerligt. Och det är vårt ansvar som användare att ge feedback till Google. När vi ser att det här uppför sig inte riktigt som jag hade förväntat sig. Och då finns det oftast en skicka feedback-funktion som vi har här till exempel. Men det känns som att stalltips, Kim, det är ju som du sa innan. Att man försöker göra någonting när eleverna har slutat. För att kunna få feedback från lärarna, personalen. Och att man förbereder dem på det. Så att de har bra kommunikationsvägar in. Ja. Sen har vi en annan sak som är rätt viktig också. Som inte kommer synas på den här listan överhuvudtaget. Vad vi än gör. Väldigt många använder ju apps och extensions. Chrome Web Store. Ja, och då är det så att de kommer inte dyka upp av sig själv. Så om vi nu tar en, har jag en här. Nej, det var inte till. Jo, jag tror inte här. Oj. Så här är Chrome Web Store. Inställningarna. Detta är ju apps and extensions då. Så detta är de tillägg som man kan trycka till Chrome. Till skillnad från tillägg i Marketplace som är för tjänsterna eDrive. Och där har jag tillåtit installation av ett litet gäng saker här. Och då är det så att trots att jag har tillåtit dem här så syns de inte här. Men min upplevelse är också att de funkar inte. Därför att jag har inte godkänt här att de ska få funka. Därför har jag ju Moat till exempel här. Moat har jag godkänt som ett Chrome-tillägg. Och det är bara ett Chrome-tillägg. Men för att jag ska få lov att starta Moat måste jag också godkänna den i API Access Control. För Lomma där jag jobbar, då har jag valt medvetet att vi har ju ett formulär och en process för när man vill använda en ny tjänst. Och då, om vi godkänner en tjänst så meddelar vi att nu är den tjänsten godkänd. Men sen gör jag ingenting. Jag godkänner faktiskt ingenting. Utan jag väntar tills den personen hör av sig och säger hej, idag har jag försökt använda den här tjänsten och den funkar inte. För jag tänker mitt adminbehov är ju att bara utföra ett arbete som faktiskt behövs. För det är väl ingen som blir förvånad över att folk säger jag vill använda den här tjänsten. Och så gör de aldrig det. Då finns kan du visa en gång hur du hittar app-ID inifrån Apps och Extensions för att kunna ange det i OWL-listan? Ja, och det kan jag inte. Det går inte att se härifrån. Utan det jag skulle göra då, om jag går in och så tar jag bort den här. Jag sätter den som blockerad.
Nu hade jag ju kunnat göra det i ett OU så att det inte slår på alla studs, men jag kan fuska. Jag fuskar. Jag så här. Och så stänger vi den. Så ska vi ha en adress där. Jag ska godkänna den här. Ska jag godkänna. Där. Jag godkänner den här Chrome-tillägget i en annan domän. Där jag då inte har godkänt den. Så. Och det här är ju en del vanligt att man hittar den här långa bokstavskombinationen som är ID:t för någonting i Chrome Web Store. Yes. Och så går vi in på ett testord. Det ska inte godkännas för alla. Så gör jag här lite i bakgrunden. Sådär. Det är ju lite krångligt för väldigt många att hålla rätt på allt det här, Kim. För att ha det på de allra viktiga. Man måste nästan fokusera på de viktigaste tjänsterna för lärmiljön först. Så är det absolut. Och det var lite det jag sa det här med att mest troligtvis och förhoppningsvis så ska ni ju kunna se i er lista era lärplattformar. Det vill säga de som alla använder. Så att där. Fine. Och vi kör en Chrome policy och får tänka den. Pang. Sådär, nu ska jag byta bild. Och så ska vi dela en annan. Present, share screen, master, again. Här kan man ju se vad, det kan ni inte, för jag har inte delat. Hallå, sådär. Här uppe har jag lagt till mot Chrome-tillägget. Jag tvångsinstallerade och pinnade för att det verkligen skulle dyka upp fort. Och så klickar jag på det nu här. Och då ska vi se. Det funkar inte. Då byter vi. Du får dela hela skärmen. Annars så ser ni inte det jag vill att ni ska se. Hela skärmen. Och då ska jag snabbt gömma ett fönster här. Jag ber Anders som är. Yes. Jag tillåter det här. Och så har vi Chrome då. Och då behöver man ju signa in i mot. Och du får säga till mig Anders, visst ser du allting jag gör här nu? Sign in. Ja, jag ser det. Tack. Då klickar jag på sign in. Då öppnas det en möjlighet att sign in med Google. Och då klickar jag på sign in med Google. Och då ser den blockerad. Och då ska man titta här under fel informationen. Ni ser här admin policy enforced, tvingat att man inte kunde använda den. Klickar man på fel informationen så dyker det fram rad som heter client ID. Den raden är det som jag behöver och jag behöver siffrorna med mig. Så jag kopierar den raden. Så client ID-raden är den information jag behöver. Det blir en del handpoäng alltså för admin som då får meddelandet och så måste du ju testa själv och göra det här, plocka datan in, lägga in den. Yes. Och nu ska jag kunna byta till. Så kanske admin inte ska lägga ledigt så att man bara kommer in dagen före lärarna börjar. Några ja, det är, precis. Det är, att göra detta liksom 18-9 augusti är lite tajt med tiden. Det är en maj, juni, juli aktivitet så att man känner innan man själv går på semester att det här är fine och funkar. Nu har jag kopierat det här app-ID och jag kan då gå in här. Nu kan jag, du delar inte va? Precis. Den ska komma där. Ja, nu ser jag. Precis. Och då skulle jag kunna köra app-ID här och lägga till. Hämta och då ska den hämta något. Snyggt, Kim.
markerar att jag vill och så då everyone fortfarande då. Och numera vill jag att den ska vara trusted. Den här lilla detaljen, Kim, som du gör nu, den visste jag inte när vi satt och förpratade. Att det var, jag trodde verkligen att när man hade blockerat allting i Chrome Web Store men har vitlistat saker, när det står allow installation, att då var man home safe även om man inte såg det där. Men då är ju, om jag nog säger då, sammanfattar, det man har access till, det är det man ser i listan. Ja. Det kommer inte automatiskt in från app-tjänsten när det är allow installation. Nej. Det måste synas här. Det är liksom källan nummer ett när man får de här supportarna. Man får kolla i sin lista. Ja. Ser man inte den där, då får man börja felsöka bakåt. Ja, och då hade vi ett exempel på att om det är en jag måste ha varit i listan, jag kan inte se den här ute. Om det är en marketplace app, då syns den i listan. Yes. Och då kan man klicka och godkänna då är den automatiskt trusted. Mm. Men om det är ett tillägg för Chrome, då syns det inte i listan, utan då måste man manuellt godkänna det. Därför har jag ett testelevkonto där jag testar de här apparna mot. Och då får det ju automatiskt det här felmeddelandet som vi såg nyss. Att jag inte kommer in. Och då kan jag sno app-idit som jag behöver. På det viset behöver jag inte kontakta apptillverkaren för att ta reda på vilket app-idit jag ska godkänna. Jag ser ju det direkt. Jag tror att vi får erbjuda någon form av livepass, Kim, där folk kan droppa in någonstans i början på augusti. För folk kommer att ha jättemycket problem och inte komma ihåg saker och kommer att vara lite i panik, du vet, när saker inte funkar. Man är van att allting ska funka via Google. Plötsligt så funkar inte logga in med Google-knappen. Saker automatsparas inte till Screencastify, Drive-mappen längre. Saker är, det poppar upp blockerade meddelanden, va? Att jag har lärt mig en hel del här idag av dig innan och under live under passet och vet ju mycket mer för min kommun. Men vi har ju så många kommuner i Sverige som kör Workspace for Education. Några kör Education Plus och jag tror att ganska många famlar lite. Men därför stalltipset nummer ett. Börja agera nu. Ja. Ställ frågorna nu. Gå med i GEG Sweden Spaces om ni inte hittar dit. GEGSweden.se. Ni ser en e-postadress ni kan mejla där. Så lägger vi in er med en privat Gmail eller med en Workspace-adress. Om Workspace-adressen inte funkar så kommer vi kommunicera med er. Admin kan då vitlista extern chatt mot gtrainerdemo.gegsweden.se. Men vi kommunicerar där om ni har problem att komma in. Och så tror jag att vi ska erbjuda någonting i början på augusti. Någon slags drop in tider. Ja. För det känns som en av de största grejerna på länge det här som kan drabba skolmen. Förutom det här som kom då i september för 2 år sedan, det här med åldersbaserade. Ja, som ju är kopplat till den här, som vi kallar det, effekten av den här inställningen. Ja, de skruvar åt. Ja. Det är medvetet för att hjälpa admins att minska mängden personuppgifter som bara snurrar omkring. Som man inte vet någonting om. Jag kom på en grädde på mosen grej. En grädde på mosen grej kom jag på nu. Ja, okej. Det är ju så att det finns funktioner på gång. Screencast. Funktionen att kunna spela in och kasta material som bara finns på Chrome OS. Och då är det så att plötsligt så har det börjat dyka upp knappar. Alltså där som är som Chrome-tillägg längst upp på Chromebooks. De går inte att ta bort. Trots att Screencast inte funkar för de flesta användare i Sverige. Kallar du det grädde på moset? Ja, därför att det vi behöver berätta är att det går att gömma de knapparna. Åh, bra! Så att inte folk klickar på en knapp som inte funkar. Nej, bra.
Och då var det så att då finns det inne i inställningar för Chrome User Settings. Så kan man söka fram ordet screencast och enkelt välja då naturligtvis att inte tillåta screencast. Och detta är inte samma sak som cast, utan screencast är den nya funktionen att faktiskt spela in sin... Funkar så jäkla bra, och vi med Chromebooks, och man har rätt Chrome OS, och man sitter bara och väntar på att det ska funka när man har den inställd på svenska. Den utgråade ikonen ska bli blå, magisk Google-blå. Det är en sån cool funktion alltså. Ja, och vi har också fått höra att det här är ett verktyg som bara funkar och går att använda på Chrome OS idag. Men det kommer att komma en mediaspelare så att man kan spela upp det innehållet som man har skapat på en Chromebook på andra datorer också. Utvecklingen fortsätter i en rasande takt. Vi har kört på i 45 minuter och får tacka för oss den här gången. Och du Kim kan väl avsluta med mantran, vad det viktigaste är för admin att göra nu. Ja, gå in i din API access-kontroll. Kolla vilka tjänster som finns där redan. Uppifrån och ner, kolla de som jag används mest av alla. Och se till att de är tillåtna. Har du tid över så fortsätter man ner genom listan och godkänner de som också är saker som ni redan har godkänt. Annars var beredd på att när ändringen sker eller du aktivt går in och stänger av API-access för tredjepartsverktyg, att du kommer att få folk kommer att berätta för dig. Hej, hej, den här funktionen eller tjänsten slutade fungera. Så att du kan börja godkänna fler. Och att då tillägg som du har godkänt i Chrome Web Store, de är inte automatiskt godkända. En del att bita i. Absolut. Vi tackar så jättemycket och återkommer. Vi lovar att återkomma med mer handfast hjälp kring det här när väl skolan börjar också. Men som sagt, hoppa in i Geg Sweden på Spaces, ställ frågor där, hitta tråden, skriv i rätt tråd. Börja i en ny tråd, skriv fet text först, fortsätt sen. Använd gärna sökfunktionen inne i Spaces för att leta efter någonting först innan ni skriver en ny tråd. Vi ses där inne. Morsning. Morsning.